Så, god morgon och välkommen till vårt frukostseminarium om digitala transformationer. Jag heter Maria Gustafsson och är projektledare här på Dataföreningen Kompetens. Under morgonen så kommer ni lyssna till Anders Persson och Steve Bedarski. Hej. Och vi livesänder det här mötet, så jag säger även välkommen till er som följer oss på webben. Och för er som är här i lokalen så går det jättebra att ställa eventuella frågor direkt under mötet. Och ni som tittar på webben kan ställa era frågor i en live-chat, så tar vi upp dem i slutet på mötet. Och efter mötet så skickar vi ut en utvärdering som vi är jätteglada om ni fyller i med era åsikter. Och då får ni också tillgång till presentationsmaterialet från morgonen. Då säger jag välkomna igen och lämnar över till er. Tackar. Ja, god morgon på er. Och god morgon på er ni som är med på webben. Jag tror det är ungefär lika många som här i salen som ska vara med på webben. Ja, Steve, digitala transformationer i praktiken, frukostmöte. Ja, det är ett rätt aktuellt ämne. Kanske på väg att bli lite uttjatat. Ja. Men vi ska försöka räta ut en del frågetecken och en del uttjatningsobjekt i det här frukostseminariet. Steve Bredarski heter jag. Har jobbat med förändringar och den här typen av projekt och program under 10-15 års tid här nu. Träffade Anders för drygt 10 år sedan när han var CEO på Apoteket och var med om den stora avregleringen där. Som i praktiken var lite av ett kamikaze-uppdrag. Mot alla åt så gick det bra och det fick upp mitt och Anders intresse för vad det här egentligen är och vad som krävs och vad man behöver göra för att lyckas genomföra den här typen av stora förändringar som många organisationer står inför och är mitt i dagsläget. Jag jobbar som egen konsult sedan ett år tillbaka, har en bakgrund inom dels konsultbranschen under många år men också inom olika linjeorganisationer. Främst i området mellan teknik och verksamhet. Och det är väl det som har varit mitt intresse hela tiden, hur man får ihop de här delarna. Vilket jag ser att många andra också är intresserade av. I sig har ju tekniken inget egenvärde, utan det är när man använder tekniken som det blir intressant. Och den kopplingen däremellan är inte alltid så lätt att göra. Anders Persson heter jag. Och till vardags så är jag ansvarig för verksamhetsutveckling och IT på Patent- och registreringsverket. Jag har precis slopat IT, så egentligen är det fel av mig att säga IT. Vi migrerar verksamhetsutveckling och IT-avdelning in i en helt ny organisation som heter Utvecklingsfunktionen. Så det håller vi på med precis just nu. Det är också en transformation i sig då. Kanske inte en mer, inte digital transformation, utan mer en organisationstransformation. Jag har varit ute några år som konsult. Också i systerbolag till där Steve jobbade och dessförinnan CIO på Apoteket och massa olika linjefunktioner bakom som IT-chef på olika organisationer. Ja, det är vi. Ja, och vi brukar till vardags när vi inte jobbar så hänger vi här på Dataföreningen och utbildar bland annat inom programledare och vi håller också på att ta fram en lite kortare moduler som vi kommer att prata lite om på slutet, bara beskriva vad det är som har bäring på det vi pratar om nu på morgonen här. Ja, ska vi köra? Vad ska vi prata om, Anders? Ja, vi har en agenda. Nummer ett så ska vi ju sätta vårt begrepp på digitala transformationer. Det blir en överflygning på en timma inom digitala transformationer. Så är det ju. Ja. Vi har ju normalt en kurs som är på 8 dagar så att det är komprimerat egentligen. Ja. Men det här är ett sätt att försöka summera området och de viktiga delarna som vi tycker man behöver ha med sig och förstå när man jobbar med de här typerna av utvecklingar och förändringar som sker i organisationerna. Och också titta på organisationerna som sådana, hur väl de är riggade för att hantera det här. Jag misstänker att ni kommer att känna igen en del av det vi säger från er egen hemmaarena. Och det är lite vår erfarenhet också när vi jobbar med och utbildar inom olika branscher. Att vi märker att
även om varje bransch har sin egen flavor, så är det väldigt mycket som är likt. Alltså de grundläggande mekanismerna är oftast detsamma. Och sen är ju teknikutvecklingen är ju också densamma. Sen beror det lite på hur man är riggad och vilka strukturer man har på plats. Mm. Hur man anpassar och använder sig av tekniken. Då. Mm. Så vi pratar en del om framgångsfaktorer, vad man behöver, vad vi tycker att man behöver för att lyckas. Och sen så går vi ner mer i detaljer där vi pratar om målbilder och bryta ner målbilder ner till konkreta planer. Planering och organisation, hur man riggar sig för digitala transformationer. Och framförallt det viktiga är styrningen då, om man får en tydlig och enhetlig styrning tvärs över alla organisatoriska enheter och också gemensamt för alla projekt som man hanterar då. Och sen det viktigaste är ju ledarskap och förändringsledning och kompetens i organisationerna. Det är ju, trots allt så kan vi prata mycket om modeller och strukturer och dittan och duttan. Men i slutändan så är det ju individer som arbetar i organisationerna som är de avgörande ifall man lyckas eller inte. Mm. Ska vi rulla? Ja. Då rullar vi igång. Mm. Så att vi tänkte vi kör en timme och sen så finns det utrymme för frågor på slutet. Och är det någonting under själva presentationens gång också, så ställ frågor om det är någonting som är oklart. Så kan vi förklara och ha en liten dialog, oftast mer givande än att bara lyssna. Men vi tänkte vi börja med det här med digital transformation och försöka ensa upp en del runt det begreppet. För det används idag av nästan alla. Och när man pratar digital transformation så är det väldigt svårt att veta alltid vad man menar när man säger digital transformation. I mitt förra jobb som jag slutade för ett år sedan så tog det ungefär 4 månader på det bolaget. Det var ett stort outsourcingbolag. Det tog ungefär 4 månader för mig innan jag förstod att vi menade olika grejer när vi pratade digital transformation. Jag hade en annan bild än vad företaget i sig trummade ut på marknaden. Och det tror jag är rätt vanligt generellt. Att man inte delar riktigt den bilden av hur digital transformation är. Men vi ska börja titta lite på vad det är som händer och prata lite om drivkrafter runt det här med digitalisering och teknikutveckling. Och jag skulle vilja påstå att vi står inför någon typ av digital tsunami. Jag lånade det här begreppet från Gartner. Jag hörde dem för ett par veckor sedan. Och det händer otroligt mycket på tekniksidan nu som kommer påverka företag och organisationer och påverka redan nu. Det finns ett antal utvecklingsspår som sker i dagsläget med blockkedjeteknik. Används framförallt då inom Bitcoin, är väl kanske den mest kända tillämpningarna, där man i praktiken gör tredjeparts onödig, där man kan ha direkta transaktioner och verifiera transaktioner mellan individer istället för att gå via en tredjepart som banker representerar som exempel. Vi har förstärkt augmented och virtual reality. Kommer också mer och mer som ett komplement till och i många olika branscher också. Byggbranschen har tagit till sig det här väldigt mycket, där man använder AR som en teknik när man bygger hus och att man kan få en annan bild och mycket tydligare bild när man bygger och utvecklar hus. Big data har varit på tapeten rätt länge, men nu börjar analysverktygen bli mer och mer avancerade. IBM och Google och Microsoft satsar väldigt mycket på sina smarta artificiella maskiner som gör att man kan analysera data på ett helt annat sätt nu än vad man har gjort tidigare. Så det är olika tekniker som gifter ihop sig inom det området. Så analys och robotar som ska ta över allt som vi gör gifts ihop, och det blir mer och mer av kostbefruktningar mellan olika traditionella branscher. Och sen har vi också då smarta uppkopplade produkter som ger helt nya förutsättningar att kunna utveckla både tjänster och produkter, men också att samla in data och information om hur specifika produkter används, så man kan göra mer personaliserade tillämpningar till kunder och förstå kundbehov på ett annat sätt än man har gjort tidigare. Och allt det här läggs upp i molnet givetvis då, som ska kommunicera med allt och alla samtidigt och ge alla de svaren som man vill ha.
Och i botten så ligger 5G-tekniken som kommer att släppas om 2-3 års tid som den stora möjliggöraren, för du behöver ha ett helt annat kommunikationsnätverk för att kunna liksom jobba med de här applikationerna. Så 5G är ju specifikt anpassat för att stötta de olika industriella tillämpningarna som det här representerar, jämfört med att ha varit mycket mer fokuserade på telefoni och telefonisystem traditionellt fram till 4G. Så det är liksom lite av den utvecklingen som ligger bakom det som driver framförallt företag och organisationers behov av att förstå vad det här är och hur man kan använda sig av det här. Och tittar man historiskt på vad som har hänt så är vi i en våg nu där konkurrensen drivs av IT-integrerade produkter. Och där man har börjat en gång i tiden för 20-30 år sedan när man började med de gamla hålkorten, att man börjar automatisera manuella aktiviteter i organisationen. Man tog hjälp av den digitaliseringstekniken som fanns då. Sen så har det här utvecklats efterhand och man har klarat av att automatisera mer och mer och man har klarat av att hantera mer och mer mängder information och så vidare. Och i den andra vågen så bör man titta på värdekedjor, hur interagerar olika organisationer med varandra inom företag eller mellan företag och mellan organisationer och utom nationellt och internationellt runt om världen, där man börjar integrera IT i värdekedjor, alltså outsourcing och den typen av automatisering. Och nu får man en ny drivkraft i den här IT-utvecklingen där man börjar integrera IT i produkterna. Sätta små sensorer på produkterna. Du kan fånga upp data, du kan utveckla tjänster runt produkterna och så vidare. Och det här leder till ett antal olika krafter som verkar och som har verkat och som börjar verka redan nu, där en kraft är en exponentiell utveckling av tekniken och förmågan hos tekniken att kunna hantera data och att kunna snabbare processa data. Framförallt drivs av målslag. Och också det faktum att saker och ting blir digitaliserade. Allt som går att göra digitalt kommer att bli digitalt och det innebär då att ändra lite ekonomin runt hur man utvecklar produkter. Alltså att utveckla en kopia är i princip gratis. Du kan sprida den kopian vart du vill, när du vill och till vem du vill och hur snabbt du vill. Det enda som krävs är att du har en uppkoppling. Och det som sker nu också med de här uppkopplade produkterna är att du får en kombinatorisk effekt här som man har börjat se, som är väldigt intressant. Där du kan kombinera olika företag, olika affärsmodeller och olika produkter på sätt som är väldigt svårförutsägbara om man bara tittar på det. Utan här är det väldigt mycket fantasin som sätter gränser kring vad man kan göra med tekniken och hur man tillämpar den. En trend som har pågått under ett tag här nu som har väldigt stor effekt på företag är ju det här med plattformar och plattformseffekten. Att om man lyckas skapa en plattform som Airbnb eller Uber så har man helt andra förutsättningar att styra och kontrollera den typ av marknaden som man verkar i. Och det kommer vi se mer av. Men den andra sidan också är att om man tittar på blockkedjetekniken så kanske det där med plattformar kommer att förändras om 5-10 år. Det vet vi inte idag. För att gå tillbaka lite till vad vi pratar om här, vad digitalisering är. Jag hittade ett citat här från en managementguru som heter Brian Solis som jag tyckte hade en bra definition av vad digitala transformationer är. Att han pratar om att det handlar om att använda investeringar, teknik och affärsmodeller på ett annat sätt än vad man har gjort tidigare. För att skapa nya värde för kunder och anställda och liksom ett nytt sätt att konkurrera på. Så att det handlar inte bara om tekniken. Jag märker att när man pratar digitalisering och digitala transformationer så tenderar det att vara väldigt mycket teknikfokus på utvecklingen. Och det är också någonting som han har tagit fasta på, att det är delvis teknikdrivet givetvis för att det är tekniken är möjliggöraren, men när det gäller att modernisera och förändra så hamnar för mycket av fokus på tekniken och för lite av fokus på det som egentligen är det viktiga. Det är hur individerna är involverade i och hur de använder sig av tekniken.
det lätta. Och den där är också lite, den mänskliga aspekten av digitalisering är ju lite svår också. Och den har varit svår historiskt också. Vi kommer att titta på det i presentationen också. Så att det är lättare att fokusera på någonting som är tydligt och konkret. Vi tänkte vi, innan vi går vidare, bara att vi benar ut de olika begreppen här. Vad jag och Anders menar med digitalisering och digitala transformationer. Med digitalisering så menar vi att det är den information och den informationshantering som översätts och hanteras av digitala medel. Så digitaliseringen i sig är mer tekniskt orienterad på det sättet. Däremot digital transformation, om man pratar om det, så handlar det mer om att införa effekterna av digitaliseringen. Bara för att jag digitaliserar någonting så är det inte säkert att det blir någonting av det. Det finns, historien har en rätt stor uppsjö av misslyckade teknikprojekt som ligger och skräpar. Så det innebär att en organisation behöver genomgå en digital transformation för att ta till sig den digitala tekniken. Och den digitala transformationen, den omfattar förändringar i teknik, givetvis då, men också i processer, nya affärsmodeller, alltså hur du agerar ute på marknaden, och också i organisationen. Att du behöver organisera dig för att jobba med den nya tekniken, och du behöver inte vara organiserad på samma sätt som när du jobbade med den gamla tekniken som du behöver vara idag med den nya tekniken. Så det är de aspekterna man behöver ha med sig in i en digital transformation. Det räcker inte bara med att nu utvecklar vi ny teknik och sen så är allt frid och fröjd, utan man behöver verkligen titta på vad är det vi ska använda den till och vad får det för konsekvenser hela vägen tillbaka. Hur väl organisationer riggade för digitala transformation? Och det vi ser är att det finns ett gap mellan teknikutveckling och organisationernas förmåga att anpassa sig och hantera och använda sig av den nya tekniken. Och det vi menar med digitala transformationer är att sluta det gapet, att få organisationer att snabbare anamma den nya tekniken och jobba med den nya tekniken och krympa det där gapet. Och det finns faktiskt en undersökning, det är väl den enda, om de inte har gjort flera, där man har försökt mäta det här gapet mellan, i det här fallet då, förväntningar på komplexitetsökning, alltså som drivs av tekniken, och organisationers förmåga att hantera den här komplexiteten. IBM gjorde en undersökning 2010 som en del av deras serie av Global CEO Studies, och då var temat Embracing Complexity, eller Capitalizing on Complexity, och då konstaterade att det fanns ett gap kring förväntning på ökad komplexitet och den förmågan man hade inom organisationen, så var på ungefär 30%. Och trenden som de kunde konstatera var att det var ett ökande gap. Och det är så här att det där gapet får inte ursäkta, det blir ju inte tomrum som lever i sig, utan det här gapet är fylls av andra aktörer. Och det är det här som då ställer till det för företag och organisationer som inte är medvetna och alerta på utvecklingen som sker. Det finns massor av företag, nystartsföretag, individer som har idéer kring hur man kan jobba med tekniken, som jättegärna vill göra något konkret av det och starta upp en egen verksamhet och bygga nya företag och utveckla nya tjänster och så vidare. Sverige är ju väldigt duktiga på det som innovationsland, nummer två efter USA. Så det är ju det här som är det läskiga och jobbiga för många organisationer här, att det dyker upp aktörer ute på marknaden som stjäler affärerna i praktiken då. Och de har andra förutsättningar att kunna lyckas och implementera det här. Så hur väl är Sverige riggat då för det här? Vi har ju en självbild av att Sverige är väldigt duktiga på digitalisering, men faktum är att vi är inte så bra, eller vi halkar efter i digitaliseringen, speciellt när det gäller det som har mer med de interna processerna och strukturerna att göra, och förbättra och digitalisera dem. Det här är en studie som IDC gjorde och som publicerades på Computer Sweden i november förra året, där de tittar just på hur bra Sverige är på digitalisering och konstaterar just att vi halkar efter.
vi är duktiga på den här tekniken utåt mot användare och anamma den typen av teknik. Där är vi väldigt snabba på att ta till oss det. Men just våra organisationer är lite sämre på att använda tekniken för att jobba mer effektivt internt. Så har ni möjlighet så titta gärna på den där artikeln. Den innehåller en del intressanta aspekter och slutsatser. Och det finns också andra exempel på att det här med digitala transformationer är svårt, speciellt när man kör stora transformationsprogram, vilket många organisationer behöver göra för att i praktiken byta ut sina digitala plattformar mot den nya tekniken som finns tillgänglig idag. Många organisationer har IT-plattformar som är från typ 70-80-talet som har byggts i en tid när saker och ting så annorlunda ut, arkitekturen, funktionsfördelning och så vidare hade annan typ av inriktning då och tillämpning, och idag så händer det mycket andra grejer och det finns andra typer av tekniker som är mer effektiva och som kan hjälpa, men det kräver att man behöver ta ett rejält steg för att byta ut de plattformarna. Och här är några exempel på organisationer som har haft svårt. Nordea lanserade för 2-3 år sedan ett nytt transformationsprogram i storleksordningen 10-12 miljarder kronor. Och då har de gått från att ha skrotat ett annat som de hade problem med som var lite mindre, storleksordningen 5-6 miljarder. Swedbank gör en ny start. Polisen har varit i media ofta, inte senast nu sedan 2 veckor tillbaka, men 2014 så blev de väldigt kritiserade för sitt PUS-system som de fick dra tillbaka för att det funkade så dåligt ute i fält. Och förra året så hittade vi en uppföljningsartikel på det där polisen var i media på grund av problem med omorganisationen och missnöje bland poliserna, men där IT var ljuset i mörkret, vilket är kul, men det visar också på att det här är en läroprocess också. Man behöver göra det här i praktiken några gånger för att förstå vilka mekanismer och hur ska vi rigga det här för just oss. Och sen har vi då apoteket som Anders har en väldigt stor erfarenhet som tvingades igenom en rätt omfattande förändring av hela sin verksamhet och hela sin IT-infrastruktur. Och näringsministern säger ju också det att digitaliseringen är den viktigaste frågan för Sverige för att vi ska hänga med i konkurrens. Kraften internationellt. Och det stämmer väldigt mycket. Alltså vi är ju en liten spelare globalt sett som har lyckats hålla oss på en väldigt bra och hög nivå historiskt sett. Men det är ingenting som säger att vi kan leva vidare på den historiken, utan vi måste hela tiden uppfinna oss själv igen. Lite kort om utmaningar och organisatoriska aspekter av det här med digitala transformationer. Vad krävs för att lyckas med en digital transformation? Jag tror att ni har säkert en hel del erfarenhet med er själva i bagaget från era egna verksamheter. Men innan vi går in och pratar om vad det är som krävs så är det intressant att försöka förstå vad är det som är svårt med digitala transformationer. Vad är det som är svårt med digitaliseringen? Och det vi kan se är att det är inte tekniken som är svårt. Även om majoriteten av tekniken eller majoriteten av digitalisering fokuserar på tekniken så är det inte det som är det svåra, utan svårigheten är de lite mer mjuka aspekterna av digitaliseringen. Det handlar om företagskultur, det handlar om mindset och attityder. Det handlar om resurser, det handlar om ledarskap och så vidare. Och det finns ingen app, det finns ingen tekniktillämpning som kan råda bot på det. Möjligtvis att AI och robotar kan lösa vissa av de här utmaningarna. Men då kommer troligtvis andra problem att dyka upp. Det här är då en studie som IBM också gjorde 2008. Och det finns andra studier som också bekräftar de här fördelningarna mellan det som är lite mer mjuka parametrar och hårda parametrar i form av teknik. Det finns en annan diskussion som förs när det gäller projekt och förmågan hos projekt att lyckas leverera önskat resultat. Mellan 60-80% varierar siffrorna.
av projekten levererar inte önskat resultat. Och den siffran är ju en sanning med modifikation, för det är inte så att 60 eller 80% av projekten misslyckas fullständigt, utan de levererar ju delvis av resultaten. Det finns 20% av dem som gör bäst ifrån sig, de levererar kanske 80% av önskat resultat. Och 20% av lägre kategorin levererar kanske 20-30% av önskat resultat. Och sen så finns det då en bulk i mitten som leverera ungefär då. Det intressanta med de här siffrorna är, om man tittar på de referenserna som finns som diskuterar det här, så är de tidigare referenserna redan från 90-talet. Och sen har det varit så konstant under en, ja, sen dess egentligen. Och det är först nu på senare kanske 5 år som man har börjat diskutera det här på allvar och försöka förstå vad det är egentligen som ligger bakom de här siffrorna. Men det är ändå hyfsat konstant, och det är lite oroväckande, för då har man tagit det här på allvar tidigare. Men det som sker nu, det är att de här förändringarna som sker ute i företag och organisationer, de kommer med mycket snabbare frekvens nu. Vi såg inledningsvis bilden kring de här teknikutvecklingarna som sker, som kommer att påverka de flesta organisationer, om inte alla. Och de kommer i en snabbare takt. Så tidigare har man haft lite tid på sig att komma ikapp och täppa igen det här gapet som jag visade. Men nu när de här förändringarna kommer snabbt och snabbare, så behöver man bli bättre på att hantera förändringar. Det blir mer och mer en kärnkompetens i vissa organisationer. Du ska inte göra det här en gång, utan du gör det här en gång och sen så gör du det igen. Och sen gör du det igen och sen gör du det igen. Yes. Ja och nej. Yes. Ja, förlåt. Tack. Jag glömmer. Vi har tittare. Jo, frågan är då hur med de här mjuka värdena, om vi har använt förändringsledare och förändringsledning i projekt och program. Och svar är ja. Man behöver använda förändringsledning i projekt och program. Och man behöver förstå de mekanismerna som ligger bakom, som man lär ut inom förändringsledning. Och ja och nej, i vissa fall använder vi oss av förändringsledare, i andra inte. Men förändringsledning som en kompetens behöver man ha med sig alltid. Sen beror det på storleken på förändringen och hur man är riggad i organisationen, om man har en specifik del som jobbar med förändringsledning eller om man integrerar det på andra sätt. Men oavsett så behöver man ha förändringsledning med sig. Jag kommer komma tillbaka till det faktiskt nu. Så det var en bra fråga som övergång till den här bilden. För det vi säger, för att lyckas med en digital transformation, så behöver en organisation förstärka sin förmåga inom 3 områden. Och det ena området är då den organisationsformen man använder för att driva förändringen. Alltså den genomförande organisationen. Ett annat område är då kvaliteten på lösningen som utvecklas. Så måste den vara av bra kvalitet och passa in i den strukturen och den omgivningen som man verkar i. Och sedan då acceptansen hos den mottagande organisationen. Och här ligger mycket av det här med förändringsledning som du var inne på här. Och de nyckelkomponenter som man behöver vara bra på och ha koll på i de olika delarna är dels organisering och kompetenser, hur man organiserar förändringsorganisationen, styrmodell och planering. När det gäller lösningen som utvecklas, så måste den behöver stötta affären. Det är liksom, man utvecklar inte en teknik för teknikens skull, utan den behöver stötta affären, och man behöver ha en vision och en målarkitektur så man vet vad man siktar på, alltså rent lösningsmässigt. Ett ramverk för ritningar och beprövad metod. Det finns många beprövade metoder kring hur man kan jobba med lösningar och ritningar idag. När det gäller acceptansen, så är det förändringsledningskompetensen, och då är det sponsorsupport, målgruppsanalys och involvering av de som påverkas av förändringen.
Vi kommer att gå igenom de olika delarna och kommer att liksom beskriva kortfattat vad vi ser inom respektive del. Ja. Ja. Största anledningen, frågan är då största anledningen till att inte projekten och målen. Jag har en bild på slutet som diskuterar det här, så om du kan hålla kvar frågan så kommer vi ta upp den där då. Så vi parkerar den en kort stund. Så att det jag och Anders har gjort är att vi har, eftersom vi har en teknisk bakgrund, så måste vi ju liksom paketera våra slutsatser i en formel, och den formen som vi har paketerat det här är att resultatet av en förändring eller en digital transformation är en funktion av de här tre parametrarna. Vi kallar formen för OLA. Den organisationen du sätter upp, lösningen och acceptansen. Och de tre är inte isolerade utan de påverkar varandra. Så beroende på hur du jobbar med acceptansen och hur du riggar din organisation och hur du utvecklar din lösning, så kan du förstärka de olika delarna med varandra. Bränner på lite här för vi börjar få ont om tid här. Det finns en annan undersökning som The Economist gjorde med PMI, som är en internationell organisation för certifiering av projektledare, där man ville titta på varför strategier hade så svårt att genomföras i organisationerna. Typ, och titeln var Why Good Strategies Fall. Deras slutsats var att det har inte med strategierna att göra, utan ofta så utvecklar man bra strategier utan svårigheterna är i själva genomförandet. Att man klarar inte av att genomföra det hela vägen. Och då är det de här tre delarna, de här tre parametrarna som vi har tagit fasta på och paketerat. Vi har också definierat 8 framgångsfaktorer för att genomföra en digital transformation. Som börjar egentligen med en trovärdig målbild. Du måste kunna kommunicera det här ut i organisationen på ett begripligt sätt, och du behöver framförallt vara överens om vad det här är för målbild som vi siktar på. Involvera målgrupper för att få fäste i organisationen och jobba med acceptansen. Tydlig och strukturerad kommunikation. När man driver stora digitala projekt eller stora förändringar så är ryktesflorering rätt vanligt. Jag har faktiskt själv varit med och startat rykte vid ett tillfälle. Det var en intressant upplevelse. Aktivt ledarskap. Vi pratar mycket om att man har ledningen med sig i förändringarna, men det finns ytterligare ett ledarskapsskikt som är viktigt att hålla ordning på, det är mellancheferna som trycks och kläms ihop mellan då ledningen och de anställda. Styrning och uppföljning är avgörande för att man ska pricka rätt och göra på rätt sätt. Utveckla ett nätverk i organisationerna så man får fäste med förändringen. Kartor, ritningar och själva designen av genomförandet. Att man tänker till hur man designar ett sånt här genomförande. De här programmen tenderar att vara långa. Framförallt de stora programmen. Och det kommer garanterat att hända saker under programmets tid eller förändringens tid. Och då behöver man göra planeringen på ett sånt sätt så att man kan. Man lägger inte alla ägg i en korg, utan man får ta hänsyn till att det finns en osäkerhetsfaktor fram i tiden. Vad händer om man inte har koll på de här framgångsfaktorerna? Alla framgångsfaktorerna är lika viktiga att ha ordning och koll på. Och missar man i målbilden så blir folk skeptiska till vad man håller på med. De tror att det här är, nu är vi här igen. Jag ställer mig bakom en dörr och väntar på att det här går över. Missar man med att involvera målgrupperna så får man motstånd i organisationen av olika karaktär. Och det behöver inte vara av ren illvilja. Det kan vara motstånd på grund av att man inte vet och förstår vad man ska göra. Tydlig och strukturerad kommunikation var jag inne på. Ryktesspridning är väldigt vanligt. Det är svårt att få igenom ett budskap om andra sprider andra budskap. Och det innebär då att uppfattningen om vad man håller på med kommer och liksom blurras ut. Aktivt ledarskap kan lätt skapa förvirring i organisationen om digitaliseringsprogrammet siktar på ett håll och sen så har du chefer och mellanchefer och ledare som säger något helt annat för att de styrs på andra parametrar.
Styrning och uppföljning resulterar ofta i att du får okoordinerade aktiviteter. Du har projekt som är in och petar på samma grejer men med olika perspektiv, och det blir lätt stökigt i en sån organisation. Kartor och ritningar. Har du inte koll på hur du strukturerar och hur du ritar upp de här nya teknikerna, hur de ska skruvas in i, alla organisationer har en existerande verksamhet, då får du lätt fel och komplicerade lösningar. Så att risken är snarare att du bygger in dig i någonting som du har svårt att ta dig ut framöver. Och slutligen designen och genomförande. Att det kan påverka tidplanerna om man gör det här på ett felaktigt sätt. Det tål att tänkas på de här. Jag tror ni känner säkert igen en del av det här. Om man då börjar med kort från strategi till målbild, så oavsett vad man ska göra så behöver man sätta upp den här strategin och målbilden. Vad är det man vill uppnå? Vad är det den här digitala transformationen ska stötta? Och vad är det vi ska ha uppnått när vi är klara? Varför gör vi det här? Det här är rätt vanliga frågor som man får i organisationer när det gäller den här typen av stora initiativ. Och den är viktig av flera aspekter. En aspekt är att det är många individer involverade i en sån här förändring. Och om man vill få alla att springa åt samma håll, då är det otroligt viktigt att man har jobbat igenom en sån här beskrivning och kan beskriva och förklara vad är det vi gör, varför gör vi och vad vill vi uppnå. För ofta så finns lösningen på problemen finns på en detaljerad nivå som organisationen har koll på, men som kanske jag som förändringsledare eller jag som ansvarig för att driva den här digitala transformationen inte har koll på i detalj. För man vet egentligen inte vad som händer på en detaljerad nivå. Ritningar har vi varit inne på. Vikten av att ha med sig bra ritningar in i en digital transformation. Och företag är ju faktiskt en komplex organisation med många parametrar som samverkar. Det är ingen som ifrågasätter att man har ritningar när man bygger flygplan eller när man bygger hus. Snarare så har nog folk blivit rätt skeptiska och lite sådär förskräckta om det visar sig att man bygger en ny Airbus utan att ha några ritningar, utan man bara drar lite sladdar och skruvar ihop lite plåt. Kanske inte så många som hade velat flyga med ett sånt plan. Och det är ju samma sak med verksamheter och företag, att det är olika delar man behöver förstå hur de hänger ihop och hur man ska koppla ihop dem för att det ska funka sen när man implementerar någonting. Ramverk för ritningar är viktiga. Och viktiga här i sammanhanget är att välja ett ramverk och inte flera. Det finns organisationer som har olika ramverk. Och då kan man jämföra det med flygplansutveckling. Till exempel att ett land har en typ av ramverk för ritningar och ett annat land har en annan typ av ramverk för ritningar. Och sen så ska man bygga ett gemensamt plan. Och då är det en stor risk att de där ramverken inte riktigt passar ihop. Och att man får fel. Och det har hänt faktiskt med Airbus som exempel, där man hade en tysk utvecklingsgrupp och en fransk utvecklingsgrupp, och man hade ett antal, jag vet inte hur många kilometer sladdar man hade, men man visade sig att när man sen skulle koppla ihop grejerna så saknade man kanske en decimeter på totalen, som ställde till rätt stora problem. Och det var på grund av översättningen mellan olika metriker som de använde och hur de jobbade med dela. Men affärsarkitekturramverk är väldigt viktigt, att man utgår från affären och verksamheten och det man ska uppfylla, det liksom det syftet man har med själva organisationen, och använder det som första steget i beskrivningen, och sen använder det affärsarkitekturramverket för ner till ett enterprise arkitekturramverk och översätter ner kring hur det här slår på process och information och systemfunktionalitet. Det är vanligt att man jobbar här, men man har oftast ingen anknytning uppåt i affärsarkitekturen. Så att det är viktigt att man säkerställer en förankring av affärsdelarna i ramverket. Så. Om vi går ner lite mer i detaljer så kan vi börja diskutera här om man planerar och organiserar något. Mm. Ska vi göra? Är det O-et i Ola? Ja, ska vi göra. Ja, om du ska sätta igång då den här transformationen som vi ska göra, hur gör man då då? Jo, då har vi ju lite verktygslådan naturligtvis och lite teorier och tillvägagångssätt.
Vi kan börja säga att vi gjorde en undersökning för några år sedan, Steve och jag och ett företag som heter IT Optima. Där vi tittade på cirka 100 projekt. Och det var ungefär 2500 respondenter i, förlåt, 2500 respondenter i det här underlaget. Och det var blandat ifrån offentliga och privata sidan. Men en genomgående trend i det, det var att det finns ett gap mellan ledningen och utförarna i förändringsprogram och i projekt. Kanske inga nyheter, men det är samtidigt väldigt nyttigt att verkligen ta det till sig. Och vi såg att inom sex områden som vi kollar på, målbild, beslutsgången, planeringen i projekten, hanteringen utav resurser, förändringsprocessen i sig och sen själva projektkulturen. Att där fanns det genomgående gap. Och det var ungefär samma bild i de här sex olika områdena. Att de som var beställare utav förändringen och de som var utförare av förändringen, de hade lite olika bilder. Till och med som så att de som skulle utföra jobbet, han hade inte en fullständig målbild över vart man skulle. Och hur ska man då kunna uppnå de effekterna som den som har beställt den här förändringen då önskar? De två måste ju verkligen vara 100% lika, för då har man förstått vart man är på väg. Så det var bara ett axplock. Men bara ha det här i åtanke. Så rusa inte iväg och sätt igång någonting utan att ni har liksom samlat ihop er och kommer fram till liksom, vad är det vi nu ska göra och varför gör vi det här. Kommer lite mer material lite längre fram också. Och sen när man kör igång då, så säger vi att ja, det är en fyrklöver med en platta på en ekonomisk plan. Och det är att nummer ett, sätt upp en masterplan, alltså vad ska du göra och när ska det hända. Och en digital transformation, den kan ju vara allt från enkel, men den kan också vara omfattande. Och är den omfattande så kanske den också glider över flera år. Du kanske har olika transformationer eller transitioner i det här, och då måste man sätta upp en plan för dem. När ska de starta, vad ska de innehålla, när ska de sluta och så vidare. Och sen så har du då transitionsplanen. Det är då vad som ska startas, i vilken ordning de ska göras, vilken typ av planering som behövs, hur de är prioriterade och så vidare. Och är det IT med det hela, så är det ju en releaseplan då. När ska saker och ting sättas i produktion? Hur behöver man bygga upp sin förvaltningsorganisation? Vad är det för andra typer av förändringar i organisationen som måste genomföras? Och sen, glöm inte bort avvecklingsplanen, för den brukar vara den svåra biten. Att man ska ersätta någonting, och det är alltid någon som räcker upp handen i korridoren och säger, men ja då, jag använder ju fortfarande gamla här, så det kan ju inte stoppa. Så den avvecklingsplanen måste vara en del utav fyrklövern. Och sen så har man naturligtvis en ekonomiska plan i botten med business caset som bygger upp hela förändringarna. Och sen är det lite grann beroende på var ni befinner er, i vilken typ av organisation, hur man planerar sin digitala transformation. Och här finns det fem olika exempel på organisationer. Allt ifrån våra normala funktionsorienterade organisationer med rutor till i andra änden mera agila nätverksorienterade organisationer. Och naturligtvis är det så att beroende på vilken typ av organisation som ni har på er hemmaplan, så måste man ju tänka till på, okay, hur planerar vi nu den här förändringen i en organisation som är nätverksorienterad? Eller hur planerar jag och genomför den här digitala transformationen i våran funktionsorienterade organisation, där det är väldigt strikt orienterat i rutor och chefled och hierarkier och så vidare. Det är som två
olika sätt att bedriva förändringen. Annars så går man ofta på pumpen och då får man motstånd, precis som Steve var inne på i den här matrisen, då, de här 8 framgångsfaktorerna. Och sen så digitala transformationen går ju oftast tvärs i organisationen. Oavsett om det nu är en agil organisation eller om det är en funktionsorienterad organisation. Och det är ju också en utmaning. Alltså att ni är ju inte bara inne i försäljningsavdelningen och gör en förändring, utan ni är ju inne i liksom tillverkning, i marknad, i inköp, lager eller vad ni nu håller på med för någonting. Så går en digital transformation tvärs igenom hela organisationen. Och det är också någonting som man måste planera inför. Såväl som du tog upp här förut med förändringsledning. Alltså, ju fler skärningar du har, desto större förändringar blir det. Ju. Och då måste man ju ha en väldigt utvecklad förändringsledning. Och det blir då mer en programdimension vi pratar om nu då. För oftast när du sätter upp en digital transformation så blir det oftast flera projekt som du kör. Visst, du kan ju köra dem var en för sig, men du är inte riktigt hundra på att de leder till den effekten som du vill. Och då kan du hålla ihop de här förändringsprojekten i mer en programdimension. Och då kommer vi in på lite organisation kring det då. Och då lite tips är ju att sätta upp någon form av programkontor där man bestämmer sig för okay, vad gör vi i linjen kontra vad gör vi i det här förändringsprogrammet nu, och hur stöttar vi de olika projektledarna, förändringsledarna, informatörer, kommunikatörer och så vidare i det här programmet. Och då är det både rent programstyrningsmässigt sätt med ett antal stöd och hjälpmedel, men också du kanske samlar dina gemensamma resurser där så du får verkligen uppnå de effekterna du vill i alla de projekterna. Det kanske är lika kompetenser som måste nyttjas i olika projekt, och då det kan vara bra att samla dem i det här programkontoret så de mera kanske hyrs ut till varje projekt så här. Och då är du mer säker på att du får samma kan säga, tänkesätt i de olika projekterna. Men du har också ett antal stödfunktioner som kanske blir gemensamma i själva den här digitala transformationen. Och då var vi inne på förändringsledning. Jätteviktigt. Men också kommunikation och information. För ju mindre information man har som anställd, desto mer fantasier blir det. Och så börjar ryktespridning och så blir det någon helt annan djur än vad som faktiskt är tänkt att man ska bygga. Så det är viktigt att tänka till på när vi nu startar den här digitala transformationen. Hur omfattande är den? Över hur lång tid är det som den ska gå? Och vilken typ av stöd behöver man bygga upp för att man ska få de här effekterna nu som man är ute efter? Och vad vill nu beställaren åstadkomma? De målen måste regna ner på de här olika projekten. Och när man är igång, det här rullar och det går, det är flera projekt som löper parallellt, så kommer vi till det här med information och kommunikation. Och där säger vi att lite storytelling är väldigt bra. Vi förordar att man faktiskt tar fram en transformationsstory. Och det är ju att öka hitraten på målbilden. Så att vi alla i det här rummet, om vi är engagerade i det här, eller vi är drabbade, eller vi kommer på något sätt bli påverkade utav den här digitala transformationen, så är det jättebra ifall vi alla vet varför. Nummer ett, var är vi nu och varför ska vi genomföra den här förändringen? Och åt vilket håll är det vi ska gå? Ja, vi går 2 kvarter rakt fram och sen svänger vi vänster, så går vi 1 kvarter och sen svänger vi höger. Alltså, vi är tydliga med
vad vi ska åstadkomma och varför vi ska gå en viss riktning. Men också att vi beskriver för de anställda, hur kommer vi dit då? Vad är vår vision? Vilka värderingar har vi nu i det här nya? Vad är vår strategi för att komma dit? Och hur påverkar det vår kultur? Och är det någon ny kultur som vi vill bygga upp och så vidare? Men också, vad innebär det för mig personligen? Kommer jag bli påverkad på vilket sätt? Vilket stöd kommer jag att få i själva transformationen? Alltså, om det nu pågår ett år, två år, så är det ju väldigt bra att jag som anställd vet då, ja, men okej, vi ska dit bort, jag kommer få det här stödet, det kommer ges utbildningar, det kommer ges informationer och så vidare och så vidare. Då blir jag mer lugn och jag hänger med. Och sen att man också sätter upp då, hur vet vi att vi har lyckats? Att man mäter den här digitala transformationen medan den pågår. Men också efteråt, som man kan faktiskt kommunicera att, ja, men vi har uppnått det som vi hade tänkt oss. Och sen att vi bygger upp den här storyn på egentligen med fem motivationsfaktorer, och det är viktigt vem som kommunicerar vad. Det är generaldirektör och vd som ska informera om vissa saker, men när det gäller medarbetarnas påverkan i vardagen, ja, då är det kanske enhetschefen, avdelningschefen som är mest trovärdig i informationen. Så det är lite grann förändringsledning, hur man driver det framåt. Så det var lite tips, lite idéer på hur man planerar saker och ting då. Om vi går vidare och tittar på styrningen då, att när vi nu är igång, det finns ett antal projekt som rullar och går, så är styrningen utav dem väsentlig. Förstyr de inte, så kan det hända allt mellan himmel och jord. Det kommer en massa överraskningar som du har, som kanske programledare för den här förändringen inte har en aning om. Och överraskningar är det värsta man kan få, utan man måste kunna i god tid få reda på att någonting är på väg att hända. Och därför är styrningen utav en digital transformation jätteviktig. Och där säger vi att en robust sådan styrmodell innehåller massa olika ingredienser. Nummer ett, så bygger upp en styrmodell. Jag kommer med en bild här sen hur man kan göra det. Att du ska värdera nytta med förändringar, analysera förändringen, spesaren och så vidare. Det är ju det traditionella. Men du måste också bygga upp en projektstyrning. Den ekonomiska styrningen, alltså business cases som du har, den måste man ju följa upp så man verkligen går i takt med det. Du måste ha en arkitekturstyrning om du ska bygga något nytt IT. Eller du ska införliva en ny teknik. Så det måste också styras. När, hur, på vilket sätt. Du har säkert en räcka massa leverantörer som är och hjälper dig i både byggnationen. Det kan vara både tekniken och mjukvaror och så vidare. Och de har ju sin agenda. Och det är inget fel på det. De lever ju på att sälja produkter och sälja konsulttid och så vidare. Men det handlar mer om att du måste styra så att de gör jobbet i den riktningen på det sättet som du och den beställaren du har sagt som ska göras. Så du måste få samma agenda. Och du måste också i god tid förbereda dig inför att det här kommer bli något helt nytt vi sätter i sjön. Det är ny kompetens som måste ta hand om det här. Hur bygger vi upp det så vi har en bra förvaltning så småningom? Så den innehåller alltså flera olika ingredienser, den här styrningen. Och sen så är det viktigt också att man tänker på att projekt- och programstyrning är helt olika saker. Om man tar... Man kan säga så att programstyrning, det handlar om att göra rätt
saker. Alltså bestämma sig för att vi har rätt initiativ som vi sätter igång, att rätt projekt kommer igång, att det finns en koppling till de strategiska målen, att vi har en prioritet och rangordning på mellan olika projekt och initiativ och så vidare. Men när vi sätter igång projekten, ja, då gäller det att göra sakerna på rätt sätt. Att man i de enskilda projekten har rätt omfattning, alltså scope-hanteringen. Du har liksom stöd och initiativ i projekten så att de använder den metodiken som vi är ute efter och att processerna, projektprocessen funkar och så vidare och så vidare och så vidare. Så det är lite olika saker vi pratar om här. Och jag tror på att när man gör en digital transformation, den är ofta lite komplex. Den springer iväg i tid. Då tror jag mer på att samla det här som ett program. Så man har koll på de projekten som faktiskt man måste ha för att genomföra själva förändringen. Och sen så den här styr- och ansvarsmodellen då, vad gör då i en programledning i så fall? Vad har de för mandat? Hur ofta ska de träffas? Vad har de för metodik och hur har de för uppföljningssätt? Bygger man upp ett programkontor, precis som bilden från ett tag sedan sa, att hur vill du bygga den med stöd och styrning och uppföljning? Men vad ger du också projektledningen för de olika projekten? Ledningarna för mandat, eller vad är det du inte ger dem för mandat och varför då? Vad ligger då det mandatet? Är det uppe i programledning och så vidare? Så den här mekanismen måste också vara tydlig. Och projektledare är ju oftast väldigt tydliga. De vill ha sitt mandat så, och det är jättebra. Men har du 4, 5, 6, 7, 8, 20 projekt, så har du liksom 20 tydliga projektledare vad de vill ha för någonting. Då måste du hålla ihop dem. Och du måste ge dem stöd, metoder och processer. Men du också måste ha en ganska stark ledning som faktiskt pekar liksom att okej, okay, nu kör vi åt det här och så vidare. Så den här styr- och ansvarsmodellen är viktig att man sätter upp. Och det kan man göra i några steg då. Ni har säkert hemma hos er projektstyrningsmodeller eller något liknande. Ja, plocka fram den då och se. Ja, vi använder Pail, vi använder Props, vi använder vad ni använder för någonting. Men de är ju oftast byggda för projekt. Och ska ni då samla ihop en digital transformation mer i program, så stämmer ju inte det riktigt ett projekt, en projektmodell. Så då måste man börja in och titta på hur ska vårt processflöde i den här digitaliseringen se ut? Hur vill vi att vi ska jobba? Hur använder vi beslut? Vem gör vad i ut och ta in offerter och vem värderar och så vidare? Så att, då får man rita upp sitt eget. Man tar fram också vilka metoder och verktyg som ska användas. Hur beslutsforum ser ut. Träffas vi varje måndag klockan ett. Och då går vi igenom vad som har hänt och så vidare och så vidare. Och när man har gjort det där, ja, då börjar man ju faktiskt få en ganska god bild över hur man ska köra. Ja, då kan det hända att du får gå in och peta lite grann i det här process för att anpassa det. Men sen är det då att börja igen då, vilken typ av organisation har vi i det här företaget eller myndigheten? Ja, okej, okay, det kräver följande organisation, följande planering och så vidare. Och sen när du kommer så långt då, det här tar oftast ett par, tre månader faktiskt att sätta upp. Och när du är framme här då är jag liksom börjar nu att utbilda och kommunicera till dem som ska vara med. Ta gärna fram ett litet onboarding-program. Och det handlar mer om en liten informationsfolder eller informationspaket. För att de du utbildar först, de kan ju det här. Men är det här ett förändringsprogram som pågår under något år eller två, så kommer det går oftast personer in och ut i det här digitaliseringsprogrammet. Och då är det ju bra att de som kliver på
den här båten, att de förstår vart den är på väg någonstans. Annars så börjar det ju krackelera så småningom, att när du har bytt ut de som var med från början, ja, då har du en osäkerhet i just det här med målbild och alltihopa. Så att för att upprätthålla en väldigt god bild och förståelse för varför man gör det här, så är det bra att man har lite onboarding-kit då. Litet exempel på Pale. Det är inte många som använder det som projektstyrningsmodell. Men det man kan faktiskt börja anpassa emot då ett förändringsprogram, alltså digitaliseringsprogram då, upp emot det här. Man kan börja och säga att ja, men vi har en organisation i programmet som säger att vi har ett moderniseringsgrupp. Och den gruppen, den har hand om de två första stegen. Den ska både värdera, analysera och ta fram ett beslutsunderlag. Sen har vi en egen gruppering som bara håller på med att bereda underlag, ta in offerter från leverantörer, analysera vad jävligt smart på och bra förhandlare. Och ta fram underlag då för att fatta beslut på att börja att realisera. Man kan gå vidare och så kan man vara tydlig mot projektledarna och säga att ja, men vi ger dig också en väldigt tydlig hjälp inom varje steg här kring vilka huvudsakliga aktiviteter är det som ska fram i den här effektanalysen. Vad är det för huvudsakliga leverabler vi vill se? Ja, det här metodstödet kommer du ha utav oss och syfte och omfattning är följande. Så kan man ta fram en sån här för varje steg man är i. Då blir också projektledaren ganska lugn och trygg med vad han eller hon ska leverera. Och då blir det mer stabilitet i själva projekten. Och sen så, jag vet inte hur ofta ni mäter, men det här är en exempel på en mätning. Det är 7 stycken projekt här. Så här. Ni har säkert inte möjlighet att läsa texten här. Men jag kan säga att det finns frågor här som finns en gemensam tydlig målbild för projektet. Gör projektplaneringen det möjligt att leverera projektresultat och så vidare och så vidare. Och så får man då grönt om det är bra. Det som är ofärgat vitt här, det är average. Och är det rött, ja, då är det lite panik och skrik. Då är det liksom fara och färde. Och som ni ser här så är det något projekt som är väldigt rött. Och det finns något projekt som är väldigt grönt. Men det är ju så här det är när man kör program. Projekt går bra, projekt går dåligt. Överraskningar är det värsta man, som jag vet i alla fall, om jag ska ha hand om ett antal projekt. Och därför är det väldigt nyttigt att mäta de här viktiga projekten som pågår. Så du i god tid, i lugn och ro kan behandla de här. För att om du en vacker dag får den där bilden, vad säger du då till din beställare? Beställaren kommer fråga naturligtvis, men varför har du inte sagt det förut? Varför visar du stenrött på alla områden? Det kunde du väl tala om för ett halvår sedan. Nej, kunde jag inte, för jag har inte mätt. Men om man då har en mätning så kan man ju se här. Här har vi ett projekt som börjar bli lite rött. Det ligger på average på ett antal vita områden. Okej, jag kanske ska in och titta lite grann. Vi dyker ner lite i det här projektet och checka läget för det. Så det jag ger i handen då, att det är några grundbultar som vi egentligen slår ett slag för. Och som sagt då, var nummer ett då att se till att säkerställa då att du har en tydlig förankring hos företaget, ledning eller myndighetsledning. Vad är det du ska göra? Vilket mandat har ni fått? Är det du som ska köra den här digitala transformationen? Ja, då tror jag att du ska vara klar över att från dag ett så är det du som är spindeln. Du måste hålla ihop det här. Bygga upp en struktur så att du klarar att genomföra det här. Se till att placera stadigt i landet mellan IT och verksamhet. Se till att det är rådgivare som har gjort sånt här förut. Och som sagt, som man var inne på förra bilden här på mätning. Hoppa ner i något projekt ibland. Alltså inte bara för att vara kan säga kontrollant, utan mer att också få en bra tillit och
trygghet i projekten. Så att du börjar att förstå vad som händer i projekt, så i god tid kan känna av att här är det fara och färde. Och försök att alltid ha en plan B. För det är många som har råkat ut på vägen i digital transformation att det man hade tänkt sig som lösning inte höll ända vägen fram. Och då är det alltid bra liksom att kunna ha ett S i rockärmen och dra fram och säga, ja, men då gör vi så här. Och det var väl en rätt enkel översikt som Anders gick igenom, eller hur? Det är inte så svårt det här egentligen när man väl börjar gräva i det här. Det som däremot är svårt är ju när man börjar blanda in folk i det här. Då blir det genast lite mer besvärligt. Och det är det som stökar till oftast. Det finns olika anledningar till det där. Olika politiska agendor inom företag. Man har olika inställningar till saker och ting. Man tolkar saker och ting på olika sätt. Och är man inte försiktig så kan det skapa rätt stora problem i det här arbetet. Är ni bekanta med en sån här kurva? Har ni sett den? Lite av det här förändringsprocesser som individer går igenom generellt då, i olika faser. Första fasen, chock, förnekelse. Man tror inte riktigt på det här. Det här händer inte. Andra reaktioner kan vara att man får en reaktionsfas då med motstånd att nej, men det här ska vi absolut inte göra. Det här gillar jag inte. Absolut inte min grej. Det här är fel. Till att man börjar bearbeta förändringen och man börjar utforska och försöka få reda på mer vad det här innebär och vad är det jag kan göra åt det till att man får en liten nyorientering och ett nytt engagemang att det här kanske är bra egentligen för mig. Och den här processen kan man gå igenom ett par gånger om dagen kanske i olika sammanhang. Det finns olika skalor på det här. Men det är viktigt att ha med sig det här in i ett sånt här arbete när man driver stora förändringar. Speciellt då digitaliseringar som sker och när man försöker införa dem i organisationer så innebär det att man ändrar på saker och ting. Man ändrar på gamla processer som man har jobbat med jättelänge. Man kanske behöver ändra på kompetenser. Man behöver vidareutbilda sig. Vissa kompetenser eller aktiviteter som man har gjort tidigare behöver man inte göra längre. De är inte aktuella längre för att det är någon maskin som står i källaren och tuggar som gör det jag har spenderat mina 20 år på att göra. Och då skapar det en oro, det skapar en rädsla, det skapar ett motstånd hos de individerna som berörs av det här. Så att därför är det då viktigt att man har koll på den processen, därför att när det själv kommer till själva genomförandet av digitala transformationer så är det stora delar en ledarskaps- och strukturfråga då. Där man behöver ta hand om de anställda och man behöver ge dem rätt förutsättningar att göra jobbet. Och själva syftet då är att dels att korta tiden som man är i den här turbulenta fasen, men också att man trycker ihop de här svängningarna så att det inte blir så starka svängningar utan att man kan förmedla en trovärdighet och en trygghet ut i organisationen och också hos individerna. För risken är, det finns ett scenario som jag inte visar här, men det finns ett flyktscenario där om det här går för långt ner så tar man sig inte upp ur den här dalen och det innebär då att då lämnar man företaget i värsta fall. Och det är inte alltid man vill det. Att anställda ska lämna på grund av att vi gör en förändring. För menar, det är ju mer eller mindre ett normalt tillstånd nu. Och då vill vi inte att varje gång vi inför en förändring så sticker halva personalstyrkan och så får vi anställa nytt och då tappar vi tempo, kompetens och kunskap och kollegor. Jag hittade det här citatet som jag tyckte var lite passande inom området från Peter Drucker som är en numera gammal och en rätt välrenommerad managementkonsult som säger det att det finns bara tre saker som händer naturligt i organisationer och det är då underperformance, alltså underprestation, friktion och förvirring. Allt annat kräver ledarskap. Så att om man bara låter organisationer leva, kanske inte riktigt det är sant, men det var ändå i kontexten så rätt intressant. Yes. Ja.
Den är svår. Den är svår att mäta. Därför att det är svårt att veta vad som hade hänt om du inte hade gjort det. Du tänker på att mäta business cases för förändringsledning. Ja. Ja. Den är svår att mäta, det är min erfarenhet. Man kan resonera kring business caset med argument och förklara vad som händer i organisationen genom att använda den här typen av resonemang och visa på vad som händer i organisationerna och varför man vill få igenom förändringen snabbare och försöka mäta någon typ av intäktsvinst där man kanske kommer ut med någonting mycket snabbare på marknaden och kan liksom få intäkter tidigare. Den typen av analyser kan man försöka göra, men likväl är den svår att mäta, för det är lite av de här mjuka parametrarna som man, och det är lite det som är utmaningen med förändringsledning, att alla vet om det, alla pratar om det, men den är svår att mäta och den är ibland svår att motivera i organisationer. Så egentligen så ska man ska inte argumentera för förändringsledning, brukar jag säga, utan man ska bara göra det och man ska bara baka in det i planerna. Så vi kommer att titta på lite aspekter kring förändringsledning och hur man, åtminstone för mig är lättare att jobba med förändringsledning utan behöva ta en diskussion om förändringsledningsvara eller inte vara. Frågan här, nu gick han precis. Det var ju väl tajmat. Det här med faktorer som är viktiga för att lyckas med förändringar som kom tidigare i presentationen. Och då visar sig i alla de studier som görs, som har gjorts, som jag har sett, att aktivt stöd från sponsorer och ledning är den viktigaste faktorn. Att man har någon som kan peka med hela handen och motivera och säga att det här är viktigt, det här måste vi göra på grund av det här och det här och det här. Det är den avgjort största framgångsfaktorn, och också den faktorn, om man mäter olika faktorer, den faktorn som ligger stabilt på en första platsnivå. Sen finns det ett gäng parametrar som varierar från undersökning till undersökning och också från år till år, som har med kommunikation att göra, strukturerad metodik, förändringsledningskompetens och resurser, styrning, planering och så vidare, som också är viktiga för att lyckas med det här. Men den avgjort viktigaste framgångsfaktorn är att ha ledningens stöd här. Och det beror nog till stor del att det sker mycket inom en organisation. Det är inte alltid man vet vad som är viktigt och vad man ska prioritera och varför man ska prioritera det. Det här är tre studier som är gjorda från 2009 till 2013 som tittar på framgångsfaktorer. Och tillbaka till ett sätt att jobba med förändringsledning strukturerat utan att be om lov, för att alla förstår egentligen att det här behövs, det är att konkretisera vad är det vi gör och varför gör vi det, och relatera det till den digitaliseringen som är gjord. Om det handlar om att byta ett system eller att utveckla nya tjänster och produkter som kräver nya kompetenser eller nytt sätt att arbeta, börja med att göra en målgruppsanalys. Vilka målgrupper i organisationen eller på marknaden är det som påverkas av det här? Vad är det de behöver kunna? Vad är det de behöver tycka? Vad är det de behöver göra? Och skapa en bild av det. Sen finns det ett användbart verktyg som vi har hittat som kallas för ADKA, framtaget av Prosci, som är ett forskningsbolag i USA, jobbar med och studerar förändringsledning. Jag vet inte om du har någon erfarenhet av dem. Du är certifierad till och med. Och det här tycker jag är ett väldigt bra komplement till det här, i tillägg till alla andra verktyg de har där. Men att man tittar på vad är det för typ av process som man behöver gå igenom för att få organisationen och de anställda med på banan. Och det är att först och främst så måste de ha en insikt om den här förändringen som vi jobbar med. När vi gör den här digitaliseringen, vad är det vi vill uppnå, varför gör vi det här? Och det finns ett antal olika verktyg som man kan jobba med strukturerat då och planera för. De behöver vilja vara med och stötta det här. Och känna att det här är någonting som jag gärna vill vara med och bidra till.
De behöver ha kunskap om vad det här är för någonting och hur det kommer påverka organisationen och mig och min organisation. De behöver också ha en förmåga att kunna bidra till och driva den här förändringen i mål och verkligen uppnå det man är ute efter. Och det behöver också finnas en förstärkningsmekanism som ser till så att man inte faller tillbaka till gamla mönster. Så att man identifierar vad är det för, hur ser liksom belöningsmodeller och incitamentsmodeller och så vidare ut. Och det här kan man mäta då och använda som ett komplement till egentligen målgruppsanalysen. Och man kan utarbeta planer och aktiviteter på att informera, coacha, utbilda och involvera folk i olika delprojekt. Och man lägger upp det i den stora the big plan. Så man planerar för det här. Så prata inte om det utan gör det. Det är rätt lätt att motivera varför jag behöver skicka folk på kurs. De måste ju veta vad de ska göra. De måste veta hur de ska jobba med de olika systemen. De måste veta hur de ska hantera informationen. Så bara gör det. Jag säger som Nike. Don't think, just do it. Ja. Det finns en fara med förändringsledning som du är inne på helt riktigt. Där man måste tänka till vilken roll man har i, om man kör ett digitaliseringsprogram, vilken roll man har, att man kan inte gå ut och agera linjechef åt folk, utan det finns ju linjechefer som är ansvariga för en grupp och man måste jobba genom dem. Nu har vi inte med de aspekterna av det här, men det är en väldigt viktig del att ta fasta på, att det finns olika roller i organisationer som man behöver förhålla sig till och tänka till hur man jobbar. Så att det är mer ett stöd till mellan cheferna. Det här är ett exempel på just kring förändringsledning och motstånd i organisationen som jag hittade och som vi använder i utbildningssyfte här. Försvarets SAP-införande. Det var en jätterubrik. Jag kommer inte ihåg om det var faktiskt på Dagens Industri, där slutsatsen var att om de hade fått göra om det här så hade de jobbat mer med förändringsledning. De underskattade det fullständigt. Och här resonerar den personen som de intervjuar här, konstaterar att om det fanns en förändringsmotvilja, då det fanns en förändringsmotvilja, men den var inte så att säga att folk var emot förändringen, utan det var mer att de inte förstod förändringarna. Och den, och det, därför det jag menar är att det här med ett förändringsmotvilja beror inte alltid på att man inte gillar förändringen så, som man är i, utan det oftast och i många fall så beror det på att man inte vet vad man ska göra, och det uppfattas som motvilja, men det är egentligen ett misslyckande från den här organisationen som har satt upp, att man har missat den aspekten av det. Det var däremot den sista bilden, Anders. Vi har gått igenom de här punkterna nu. Anders och jag har visat hur lätt egentligen det är att driva digitala transformationer. Det finns fördjupningar i det här, bara som vi kort tänkte nämna. Det så har vi en 8-dagars utbildning i certifiering av programledare som går igenom mer djupet på det vi har pratat om. Och målbilden är att gå igenom hur man designar, genomför och leder program för digitala transformationer. Bygga en framgångsrik organisation för att genomföra och att förändringen får fäste i organisationer och ger önskat resultat. Så det är i huvuddrag OLA-formen som vi verkligen går ner. Och vi har olika block där vi går igenom väldigt djupt i 2-dagars block hur man designar, hur man planerar och organiserar, hur man styr och genomför, och gå igenom 2-dagars kring hur man kopplar ihop ledarskap och förändring i den här typen av förändringar. Så att den första, nästa omgång startar 9 maj. Rätt nära i tiden, så är ni intresserade så hoppa på. Vi håller också på att utveckla tillsammans med Dataföreningen ett utbildningsprogram som kallas för Digital Excellence-program, som består mer av fristående moduler. För vi ser att det finns olika behov ute i organisationen. Alla har inte möjlighet att gå 8-dagars programmet och certifiera sig.
Så då gör vi oberoende moduler. En endags som går igång nu i juni, 15 juni. Där vi ger en översikt av egentligen det vi har pratat om idag, fast vi expanderade ytterligare till en hel dag. Och sen så har vi då olika block, tvådagarsblock, där vi pratar om affärsprioritering och agil portföljstyrning, alltså med hur man designar digitala transformationer. Förändringsprocess och styrning, som vi har varit inne på idag, hur man styr. Effektiva projekt och programkontor, alltså mer kring hur man organiserar den här typen av transformationer och sen förändringsledning i praktiken, alltså hur man leder digitala transformationer. Och sen har vi då ytterligare block som vi håller på att utveckla tillsammans med andra leverantörer till dataföreningen och dataföreningen. Så det finns lite, om ni är intresserade av att fördjupa i det här, så finns det mer att hämta. Ja. Ja. Därmed så är det slut för idag. Och vi tackar de som är på webben. Hej och tack. Och vi tackar naturligtvis er som kommit hit också. Jättetrevligt.